här då. Ja men i alla fall, nu när vi kommer till Gällivare, vi tror vi ska göra då, ska vi ragga på... Jävla fejkora, du håller käften. Men kolla, vi ska ragga på massa fina, små, snygga killar, inte som du. Nej, vi ska ragga på Seijer. Ja, Seijer kan vi också ragga på. Ja. Har du tänd lampan? Tänd Vi kan lampan. ragga på Frank. Tänd Det får lampan. du ta göra först. Tänd lampan då. Det finns Ingen ingen. lampa här. Den är redan tänd. De är redan tända. Snälla. Ska stöta saker nu. Åh. Vi blir riktiga Gällivarebor. Du vet sånt där mördare. Mördare. Är mitt hår tuperat? Jo. Ja, Frank börjar sätta på sig glasögon. Jag är finne. Ska döda er alla. Alltså, nu börjar jag bli jävlig. Jag kommer fram helt plötsligt. Nu är vi framme i Gällivare. Ja, Gällivare. Va? Kom Frank. Frank.